Per Andersson visar upp kärlekslyckan, paret fullkomligt strålar. Per Andersson visar upp kärlekslyckan, och på bild syns ett par som fullkomligt strålar av kärlek och glädje. Den folkkäre komikern Per Andersson var sällan en lugn stund. Han syns ständigt i diverse tv-sammanhang och på scen, och man kan lova att det blir galet när Per dyker upp. Därför njuter han nu av en ledig sommar, som visar sig vara fylld med kärlek. Här visar han upp det lyckliga paret. Punkt. Därför syns inte Per Andersson till beslutet. I början av sommaren gav mångsysslaren Per ett oväntat besked till Hänt. Han har tagit sommarledigt, för första gången på 15 år. Jag har 4 arbetsdagar i sommar, sa han bland annat till sajten. Trots det har han inte helt lyst med sin frånvaro. Under juli månad har han tillbringat en hel del tid med nära vännen Måns Zelmerlöw nere i Båstad, och visst klämde han in en scenkupp i självaste Allsång på Skansen också. Kanske har han också fått lite abstinens efter På rampljuset. På sin egna Instagram-sida har han nämligen delat 2 humorsketcher på temat ChatGPT, som fått följarna att vika sig dubbelt av skratt. Per Anderssons ord om underbara kärlekslyckan. Tack vare Pers tomma schema har han också haft tid att ta sig ned till Malmö, för att fira kärleken på bästa vis. Det är skådespelaren Anders Ekborg som gift sig med sin Lisa, under en vacker ceremoni vid havet inför 150 gäster. Däribland Per Andersson. Per visar själv upp kärlekslyckan på Instagram, och det nygifta paret fullkomligt strålar av lycka. Nygifta, lyder texten, och i bakgrunden hörs John Paul Youngs klassiker Love Is In There. Stort grattis!